Alingsås är en charmig liten småstad med stolta handelstraditioner. Här finns Ahlström gymnasiet med ett handelsprogram där morgondagens handlare lär sig allt om service och försäljning. Tillsammans med stadens handlare formas morgondagens butikschefer och medarbetare. Utbildningen omfattar 3 år och det första året kallas introduktionsåret. Som nyintagen elev blir man väl omhändertagen av de äldre eleverna och man lär sig snabbt att göra ett bra första intryck. Man lär sig grunderna i administration, ekonomi, försäljning och marknadsföring. Under våren inviger man sitt eget övningsföretag där det är möjligt att bedriva handel med över 5000 andra övningsföretag runt om i världen. Det finns inga riktiga pengar eller produkter, annars är allt som ett riktigt handelshus. Man arbetar i olika avdelningar och skaffar sig en god social kompetens genom att få vara både chef och medarbetare. Arbetsdagen är fylld av utmaningar och glada stunder, som när man efter en lyckad telefonförsäljning fått en order på 30 000 kronor. Årskurs 2 kallas för värdskapsåret. Utöver all teori där eleverna fördjupar sina kunskaper har man också det praktiska ansvaret för att marknadsföra handelsprogrammet internt och externt. Man arrangerar klassens dag, informerar nior ute i grundskolor och ansvarar för informationen på öppet hus. Det största arrangemanget är en företagsmässa som 2007 har nära 100 deltagare. Under våren avvecklas företaget och man koncentrerar sig på deltagandet i Ahlström gymnasiets stora produktmässa där handelsprogrammet tagit hem första pris de 3 senaste åren. Tredje året blir yrkesåret. 2 dagar i veckan är eleverna på APU, arbetsplatsförlagd utbildning, och får pröva alla teoretiska kunskaper på riktigt. Det är en viktig del av elevernas utveckling och med bra handledare stimuleras både eleven och butiken. I trean startar eleverna dessutom UF-företag, riktiga företag där man får tjäna riktiga pengar. Handelsprogrammets elever är glada elever med hög social kompetens. Kanske är det de här som blir morgondagens butikschefer och som ska föra Alingsås stolta handelstraditioner vidare. Alingsås, vår stad.